Satsadverbial som är lite svåra att förstå. De vanliga satsadverbialen, inte, alltid, aldrig, som kommer på lila plats. De är lättare att förstå, men de här är lite svårare att förstå betydelsen av, att använda dem på rätt sätt. Så nu ska du få några olika meningar på de svåraste satsadverbialen. Vi börjar med nog. Nog säger man när man inte är helt säker. Man tror till kanske 75%. Han kommer nog idag, men jag är inte riktigt säker. Vi ska nog åka till Luleå i sommar. Om vi kan, för corona. Vi brukar ofta köpa pizza. Vi ska nog göra det ikväll igen. Min lärare jobbar nog mycket. Jag är inte säker, men jag tror. Alla på skolan vet nog vem Alberta är, eftersom hon alltid fixar fika. Vi måste nog sluta nu, för klockan är mycket. Och läraren kanske vet till 100% att hon ska sluta, men det blir lite finare, lite snällare när man säger: vi måste nog sluta nu. Någon minut extra. Så tar vi väl. Och då är det så här. Det finns två olika uttal på det ordet. Om du säger väl med långt ä, då betyder det samma som bra. Åh, det var väl att du kunde komma idag. Det var väl att jag fick kaffe nu, annars skulle jag fått ont i huvudet. Det var väl att vi kunde köpa bilen, för då blir det lättare att ta sig till jobbet. Det betyder bra. Det andra uttalet, och det är detta uttalet, väl. Då är det här satsadverbialet. Det andra är inte ett satsadverbial. Kommer inte på lila plats. Det kommer på plats extra. Men detta väl. Det kommer på satsadverbials plats. Lila plats. Samma plats som du skulle säga inte eller alltid. Och när man säger väl. Då är man nästan. När man nästan är helt säker, man tror eller man hoppas till 90%. Och ibland är det som en fråga där man vill ha ett ja som svar. Man tror att det är ja som svar, men man säger det som en fråga. Men det är ingen fråga, det är en vanlig mening, vanlig huvudsats med subjekt först. Men det blir som en fråga. Vi ska titta. Han har väl 3 barn? Du tror det, men du är inte helt säker. Ni ser, det han har. Det kommer subjekt, verb. Men det är, du visar att du egentligen frågar. Du vill ha ett svar. Han har väl 3 barn? Ja, det har han. Eller nej, det har han inte. Du kommer väl ikväll? Ja, jag kommer ikväll. Nej, tyvärr. Det är en vanlig huvudsats. Men du säger det som en fråga när du säger ordet väl. Du har väl pratat med din mor idag?
Ja, det har jag. Och mor, det vet ni, det är samma som mamma. Du vill väl ha pizza som vanligt? Ja, det vill jag. Nej, jag tror jag tar kebab idag. Det är en huvudsats med ett subjekt först. Men du säger det. Det blir en fråga när du säger ordet väl. De bor väl kvar i Malmö? Eller? Ja, det gör de. Nej, de har flyttat till Lund. Vi går väl till Mobilia? Eller vill du hellre gå till Emporia? Jag säger det första, med subjekt först. Men ordet väl gör att det blir som en fråga. Här satte jag en fråga efter också. Vill du hellre gå till Emporia? Din kusin studerar väl till geolog, om jag minns rätt. Minns rätt, alltså kommer ihåg rätt. Geolog, det är ett yrke som där man jobbar med stenar och med marken och med jordklotet. När man ska bygga nya hus, då brukar man prata med en geolog först för att höra att det blir bra där. När kommunen planerar stora nya områden med hus. Jag vet inte om din kusin gör det, men jag tror att jag kommer ihåg att du har sagt det, va? Det var väl. Nu tar vi förstås och säkert och naturligtvis. Alla de är när man är 100% säker. Han vill säkert komma på festen. Jag tror det till 100%. Ja, kanske 95. Just ordet säkert kan också vara att jag vill försöka och vara positiv. Han vill säkert komma på festen. Jag hoppas det, jag hoppas det, jag hoppas det. Så just den är kanske 95%, men jag vill försöka vara positiv. Han vill förstås komma på festen. Förstås, det kommer av ordet förstår. Alla förstår att han vill komma. Han vill naturligtvis komma på festen. Och naturligtvis kommer av naturligt, självklart. Och det betyder att det rätta, det enda rätta är att han kommer. Om han inte kommer, då är det verkligen konstigt. Nu är hon säkert glad när hon har blivit mormor. Nu är hon förstås glad när hon har blivit mormor. Nu är hon naturligtvis glad när hon har blivit mormor. Nu ser ni att där stod ett kommatecken efter glad i första meningen. Där kan stå efter alla. Det kan komma kommatecken efter alla. Det var bara som jag glömde. Det är en bisats i slutet där, när hon. Alla vill säkert gratta dig. Jag tror det till nästan 100. Ja, 95%. Men jag vill vara positiv mot dig. Du ska ju baka tårta. Ja, baka många tårtor. Alla vill säkert gratta dig. Jag hoppas det. Alla vill förstås gratta dig. Det förstår man ju. Du fyller ju 50. Du fyller jämnt. Då ska man gratta extra mycket. Gratta, gratulera. Förkortning av gratulera. Man brukar inte skriva gratta, men man säger det ofta. Alla vill naturligtvis gratta dig. Det är det naturliga, det rätta. Så tar vi ju. Och ju är när alla känner till något. Alla vet det innan. Det är inget nytt, ingen nyhet. Alla vet det. Men jag måste säga det en gång till så att det passar bättre. Eftersom jag ska säga en sak till, då måste jag säga detta först. Så
så att du vet, nu är det detta vi pratar om. Men alla vet det redan. Vi kan ju inte komma till skolan på grund av coronaviruset. På grund av, alltså därför att det finns, på grund av, eftersom det finns, förkortning. Det vet alla. Bussen stannar ju utanför skolan, så vi kan ju träffas där. Alla vet det. Jag har ju sagt att ni ska leka utomhus, inte inomhus. Alla vet det. Barnen har hört det många gånger. Du tycker ju om chips, så jag köpte det till ikväll. Jag vill bara förklara varför jag köpte det. Så kan jag säga en sak först som alla vet. Man ska ju inte cykla inne i källargången. Ni vet källargången, den långa korridoren nere i källaren. Där man har kanske cykelgarage, man har tvättstuga, man har olika förråd kan man ha. Många olika saker. Där ska man ju inte cykla, man ska ju gå och leda cykeln, inte cykla. Och det vet alla. Man ska ju inte cykla inne i källargången. Och en källargång har man inte i en villa. Det finns bara i hyreshus där många bor. Ni ska ju åka till Norge imorgon, så vi kan kanske träffas idag istället. Det är ingen nyhet att de ska åka till Norge, men jag måste säga det först så att de förstår varför jag säger att vi kan träffas idag. Alla har ju fått den nya boken, så nu kan alla studera bra. Alla vet. Efter våren kommer ju sommaren och då vill ju alla vara ute. Alla vet att sommaren kommer efter våren och alla vet att man vill vara ute. Okej, då kommer ofta och sällan. Det berättar om tiden. Ofta, då är det många gånger. Och sällan, då är det inte många gånger. Jag går ofta till Folkets park. Då kan det vara kanske varje vecka. Jag går sällan till Folkets park. Kanske en gång om året. Det regnar ofta på hösten. Många gånger. Det snöar sällan på sommaren. Det är inte vanligt. Om det gör det så är det mycket konstigt. Sällan, inte många gånger. Vi äter ofta pizza. Vi äter sällan älgstek. Älg, det stora djuret ute i de svenska skogarna. Med de stora hornen. Det största största djuret som finns ute i de svenska skogarna. Älgen. Älgstek. Och så fortfarande. Det talar också om tiden. Och det talar om att det började innan. Och det har inte slutat. Något började innan och något har inte slutat än. Oj, bor du fortfarande i Malmö? Jag trodde att du hade flyttat. Äter du fortfarande? Är du inte mätt än? Du började innan, du håller på nu.
Jag vill fortfarande bli tolk. Jag har inte ändrat mig. Hon vill gå en utbildning till tolk. Hon ville det innan och hon vill det nu också. Jag är fortfarande trött, trots att jag har vilat. Jag bor fortfarande hos mina föräldrar. Jag har inte fått någon egen lägenhet. Vi måste fortfarande försöka att studera hemma. Vi kan inte komma tillbaka till skolan än. Vi började innan. Vi måste fortsätta. Du kan fortfarande få pengarna tillbaka. Titta på kvittot. Tiden är inte ute. Kvittot gäller fortfarande. Tiden är inte slut. Titta på datumet. Du kan gå tillbaka till affären. Mjölken är fortfarande god trots att datumet har gått ut. Gått ut betyder när datumet går ut betyder att datumet är passerat. Vi har gått förbi det datumet. Det står 6 maj på mjölken, men det är 7 maj idag. Då har datumet gått ut. Men mjölken är fortfarande god trots att datumet har gått ut. Du får fortfarande inte cykla i källargången. Jag sa det innan. Det är samma regel fortfarande. Och nu är det fortfarande inte. Då blir det 2 satsadverbial på den platsen. Det är fortfarande inte öppet för trafik här. De är inte klara med vägarbetet. Också fortfarande inte. 2 stycken satsadverbial. Båda är på lila plats. Det kan också vara tyvärr inte. Verkligen inte. Så det kan komma 2 olika satsadverbial. Och då brukar ofta inte finnas med och inte brukar komma sist. Fortfarande inte. Verkligen inte. Tyvärr inte. Säkert inte. Naturligtvis inte. Okej. Okay.